Och så är det Siplakov har ingen riv I konkurrensen. 2:32 går över I det första försöket och därmed så är det han som leder då föran Dan Thomas. Så han måtte ha tre försök på denna höjden. Han måtte också ha två försök både på 2:24 och 2:29 Thomas. Så Siplakov från Ryssland leder höjdkonkurrensen. Och det är bara de två igen när listan blir flyttet upp på 2:38. Och 2:35 på Siplakov som han inte klarar. Och därmed så är Siplakov ute av konkurrensen. Han hoppet på 2:35. Men Dan Thomas stod över. Men han leder alltså Siplakov. Och Dan Thomas må. Klarar nästa.